50 av bestämkoordinaterna för maximipunkten till funktionen f av x är lika med bx upphöjt till 2 plus bx plus r. Ska vi titta a nu då. Så har vi pratar om maximipunkten så vi kan sätta in den i 0 är lika med 0. Så har vi negativ 8x upphöjt till 2 minus plus säger vi negativ 8 x minus plus negativ 2. Så det är lättare. Lika med 0 är det. Sen dividerar vi båda led med negativ 8. Så har vi x upphöjt till 2 plus x minus 2. Nej, plus 2 är lika med 0. Den som vi är intresserade är vår pi som är 1. Så att x är lika med negativ en halv. Så om vi vet x så kan vi lösa f av x. Så har vi pi som är negativ 8 multiplicerar med negativ en halv i kvadrat plus negativ 8 multiplicerar med negativ en halv. Negativ där. Minus. Plus negativ 2. Så har vi. Negativ 8. Multiplicerar med en fjärdedel. Sen har vi plus. 8 dividerar med 2. Plus. Negativ 2. Så har vi negativ. 2. Plus 4. Minus 2 som är 0. Så har vi punkten då. Negativ en halv och 0. B. Jag vill hitta en annan penna. Så B. Det säger funktionen f av x är lika med px upphöjt till 2 plus px plus r har en maximipunkt på x-axeln. Vad kan man då säga om det talet p och talet r? Ju kan väl använda px upphöjt till 2 plus px plus r är lika med 0. Om vi dividerar båda led med p så får vi x upphöjt till 2 plus x plus r dividerar med p är lika med 0. Då har vi pq-formeln eller x på den här är maximipunkten. X på den här är fortfarande. X är lika med negativ en halv fortfarande. Så har vi negativ en halv. Och vi skulle ha. Här är x. Vi skulle ha. Leta efter f av x. Som är 0, det var den. Vi skulle ha maximumpunkten på x-axeln. Det betyder y är 0. Så kan vi använda y är 0. Så har vi p multiplicerar med en halv, negativ en halv i kvadrat plus p multiplicerar med en halv plus r är lika med 0. Så har vi negativ där. Har vi pi dividerar med 4 plus minus pi dividerar med 2 plus r är lika med 0. Så har vi minus ja, en halv så negativ pi dividerar med 4. Oj, nu händer det saker och ting här. En halv, en fjärdedel minus en halv. Så negativ en fjärdedel ska det vara. Plus r är lika med 0. Så där är vi båda led med r. Så den här är 0 så har vi negativ 4 p dividerar med 4 är lika med negativ r. Så har vi multiplicerar med 4
För p är lika med 4 är. Det här är deras förhållande. Det måste vara så. Som vi ser nu då. Vi har 2 här. Vi har 4. Så r är. P är 4 r. Här nu. Det är deras förhållande. Vad mer kan vi säga? För att det blir. För att p blir en maximipunkt. Det måste vara p här. Den här måste vara negativ. Så vi här kan säga också att p är mindre än 0. Om p är mindre än 0. Naturligtvis. R är också mindre än 0. Därför att annars det blir. Positiv på. Den här förhållande. Som vi har nu. Så om det här är. Om det här är negativ. 3 till exempel är lika med 4 r. Så för att räkna r, det måste vara r är negativ 3 fjärdedelar. Så ser ni att r måste vara negativ också, eller mindre än 0. För att den här förhållanden håller.